duktig. Oj! Ja! Duktig. Oj! Bra. Okej! Ja! Tryck! Ja! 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 Bra! Okej! Okej! Du är duktig! Du är duktig! Ja, du är duktig! Bra! Bra! Oj! Bra! Kom igen då! Ja, kom igen då! Bra, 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 bra! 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 Duktig! Bra! Bra! Oj, vad bra! Bra! Tryck! Bra! Ja! Bra! Duktig! Bra! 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 Duktig! Du är duktig! Bra! Tryck! Bra! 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 Duktig! Bra! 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 Där står Ja. jättefint.